Hejsan! I den här lektionen så målar jag en studie av kossor. Och jag har valt att använda olika färger. Så allt från lite green gold och kanske lite Windsor Blue. Och någon fin grön färg. Och det är som en studie av hur man kan måla kossor. Så häng på akvarellakemin.online och måla en studie av kossor.